Stadens hjältar. Allt om racerbilar. Hejsan! Har ni tänkt på hur många olika sorters fordon det finns? Bärgningsbilar, helikoptrar, sopbilar, racerbilar. Hej Lisa! Hej Ronda! Ronda är en racerbil. Kolla in hennes fräcka lackering och design. Japp, kolla in min fräcka bakvinge! Bakvingen gör Ronda mer balanserad och stabil när hon kör väldigt fort. Och det är toppen, för jag älskar att köra fort! Det finns många olika racerbilar. Ronda är en sorts sportsbil som vanligtvis kallas för Le Mans-bil. Hon är en bil för långdistansracing. Le Mans-bilar används ofta vid heldagslopp på banan i franska Le Mans. Hela dagen? Det är lång tid, va? Ja, hela dygnet runt. Det finns också Formel 1-bilar som körs på speciella racerbanor eller på vanliga avstängda gator. Banorna har många vänster- och högerkurvor. Formel 1-bilar är speciella för de är väldigt små. De har bara plats för föraren och inte mycket mer. De är så snabba! Och sen finns det NASCAR-bilar. NASCAR Racing började i Daytona i USA under tidigt 1900-tal. NASCAR-bilar körs på en oval bana med runda hörn. Banan svänger bara åt ett enda håll. Det finns så många olika racerbilar. Ja, det finns många, många bilar och tävlingar. Men en sak har de alla gemensamt och det är att de gör depåstopp under tävlingen. Under ett depåstopp kör bilen fram till sitt arbetslag vid sidan av banan. Arbetslaget hjälper till med däckbyten och bränslepåfyllning. Depåstoppet måste ske snabbt. Ett bra arbetslag kan byta alla däck på en racerbil på bara några sekunder. De gör det så fort att man knappt hinner blinka. Det är viktigt att vara snabb så man inte förlorar loppet. Hur länge har det funnits racerbilar? Biltävlingar har funnits till ungefär lika länge som det funnits bilar i över 100 år. Men racerbilarna har förändrats mycket sedan dess. Och nu går de mycket fortare. En Formel 1-bil kan köra fortare än 350 km i timmen. Det är jättefort! Går alla racerbilar lika fort? Nej. En annan sorts racerbil är go-kart. Det är en liten bil som körs på en asfaltbana. Den går bara i 65 km i timmen. Man behöver inget körkort för att köra go-kart. Så det är en sorts racing både barn och vuxna kan utöva. Visst är det kul att göra något man gillar tillsammans. Hallå där! Ronda, jag har så tråkigt. Kan vi åka till banan och tävla lite? Hej Ragge, visst, häng med. Toppen, kom då! Det var kul att prata med dig Lisa. Jag sticker till racerbanan nu. Hej då! Hej då Ronda! Staden har tur att du finns hos oss. Vi är så glada att du är här.